Hej, jag heter Kalle, jobbar som teamleader för säljarna här på Kranich. Och vi tänkte bara blicka tillbaka lite och se vad som har hänt både inför året vi startade upp vårt egna lager i Sverige, men också vad som det här året har gett oss. För ett år sedan öppnade vi vårt svenska lager här i Hässleholm där vi står idag. Under det här året har vi givetvis lärt oss enormt mycket. Men vi börjar också idag se att vi har en rätt välsmord maskin som är riktigt vältrimmad för att leverera grejer till våra kunder. Under det här året har vi utökat vårt team med innesäljare, utesäljare, kundsupport, vår operationsavdelning som ser till att allting funkar smidigt för våra kunder. Vi har tillsatt en ny tjänst här under 2024 som heter Technical Sale som ska hjälpa våra kunder i vår pre-sale. Att man får lite teknisk hjälp och framförallt någon att bolla tankar och idéer med som har koll på våra produkter och det vi har i vårt sortiment och kan finnas som en stöttande hand när man behöver det. Vi har också utökat vårt team med regionsäljare så att just nu är vi uppdelade i 4 regioner och vår key account avdelning som ser till att vi alltid är ute över hela Sverige och träffar er kunder där vi behöver. Vi kommer ju från ett år fullt av lärdomar för oss. Det har varit en intensiv vår när vi öppnade, började splitta och leverera både grejer från Tyskland och Sverige i takt. Som vi flyttade över grejer till Sverige så såg vi ju som alla andra också upplevt hur den svenska marknaden har minskat något. Men vi såg å andra sidan under hösten vilken fantastisk uppsving det blev med batterier och hybridväxelriktare så hela hösten. Har varit en jäkla utmaning att se till att kunna leverera all den här batterikapaciteten som är efterfrågad. Kollar vi här framåt över kommande året så givetvis så fortsätter den vardagliga businessen som vi håller på med hela tiden med att packa och skicka grejer. Men det kommer också vara en hel del roliga grejer som händer. Vi har ju som vanligt vår Solar Cruise i september där. Vi ser att Elmia Solar 2025 kommer bli ännu roligare än vad 2024 var. Vi har givetvis Intersolar i München där vi kommer vara med, inte bara från Sverige utan Kranich från hela världen kommer finnas på plats. Men vi kommer också öppna och köra lite mer event ute i regionerna tillsammans med våra duktiga regionsäljare. Så att se till att du prenumererar och har bra kontakt med våra regionsäljare så kommer de informera när det är dags.